fortsättning på den frågan, det här med det här gamla kulturetablissemanget som skulle krossas på 70-talet. Hur förhåller du dig till det idag? Du menar de här byråkraterna som springer omkring i korridorer och så vidare liksom, och träffas på middagar? Det är väl bra att de krossas ända in i evigheten alltså. Varje dag alltså. Ur diktsamlingen Medan giftet verkar så finns det en mening: så länge de har fel bild av dig har de spelat bort varje möjlighet att skada ditt liv. Är det så att man ska akta sig för att visa vem man är i vissa sammanhang? Nej, men om till exempel om du har en kritiker eller en fiende och den människan beskriver dig på ett sätt som han eller hon tror är det riktiga och försöker skjuta giftpilar i dig, så vet du om att den här människan har helt fel bild av dig. Och då kan man enligt vodotekniken inte döda dig. Alltså, de sticker så att säga fel, eller kniven i fel docka. Alltså. Du vet, du överlever helt enkelt. De vet inte vem du är. Alltså. De tar en annan docka istället. Sina egna vanföreställningar. Sina egna till korta kommanden helt enkelt. Du är egentligen bara en krok som de hänger upp sina vanföreställningar och sina aggressioner på. De gör bort sig alltså. Du är någon helt annanstans. Och lever lycklig med ett leende på läpparna medan vinden drar genom gräset. Längtar du efter ett annat liv? Ja, men det... Jag skulle önska att vi hade väldigt många liv alltså, för att kunna utföra allt vad vi vill. Jag skulle aldrig ha tråkigt en sekund alltså. Hur många liv jag än hade. Det är väldigt väsentligt att ha den känslan inombords, att vilja komma härifrån och komma ifrån jordbundenheten. Det är väl en förutsättning för att orka stå ut en sekund här. Nej, jag längtar efter ett lugn, jag längtar efter en sång, en melodi som slår ner i huvudet, som kan hjälpa mig att gå vidare och förklara ännu mer i mina nya texter. Alltså. Men upptas du av sånt här som att pensionsspara och placera pengar i fonder, gå och rösta, alltså alla de här demokratiska planeringarna som var och en kan ha i sitt liv? Eller skiter du i det? Jag ingår inte i den där världen du beskrev nu alls. Alltså. Den intresserar mig inte. Det minsta alltså. Men det är ju en sån där värld som allt mer tränger sig på genom brevinkastet om inte annat. Och att det ringer folk hela tiden för att man har hamnat på någon lista och vill sälja saker eller fråga saker. Och att det bara rasar ner papper hur många poäng man har här och där och... Om man ska byta elbolag. Det går ju nästan inte att värja sig mot på något sätt. Och det tar ju jättemycket kraft, även fast man egentligen... Det är ju många som skiter i det, så är det bara är högar med sånt. Man måste i alla fall slänga det. Ja, det blir ju mycket sopor att bära ut. Det är helt klart alltså. Det blir det alltså. Och ytterligare stress. Men om någon ringer till det så är det bara att säga fuck you och lägga på luren. Okej, jag har en sista grej. Det priset som du har fått, hur påverkar det dig? Är det att tappa dig på näring? En ros är en ros är en ros, sa Gertrud Stein. Ett pris är bara ett pris. I said that.